Jag vet inte, men jag hoppas att ni alla har någon gång loggat in på mina Kanta-sidor, alltså som finns tillgängliga på kanta.fi. Och där på mina Kanta-sidor det finns en knapp, den här gröna knappen, och bakom den där knappen sker identifiering av medborgare. Och efter den här identifieringen man får tillgång till den där tjänsterna som ligger bakom. Och på mina Kanta-sidor vad gäller elektroniska recept, man har möjlighet att läsa alla sina elektroniska recept från alla hälsovårdsorganisationer. Man kan se sina läkemedel, sin köp och hur mycket medicin som finns kvar att hämta ut på varje recept. Och se hur länge ett recept är giltigt. Och sen kan man också skriva ut en sammanställning över valda recept. En eller flera som finns där. Och sen kan man också se i vilka apotek eller hälso- och sjukvårdsenheter man har läst den här receptuppgiften. Som sagt, inte vanligtvis på personlevel men på organisationslevel nivå. Och det är också möjligt att förbjuda att hälso- och sjukvården eller apoteket får inte läsa ett visst recept. Och nu för tiden det är också möjligt att begära att få ett recept förnyat. På mina Kanta så här ser receptlistan för medborgaren ut. Och på den här listan det går att söka upp recept med olika kriterier. Där uppe man kan till exempel söka recept för viss tidsperiod med kvarstående uttag och det recept som är giltiga i högst 2 månader. Och det är också möjligt att skriva ut en sammanställning och i så fall den här sammanställningen kommer ut i PDF-formatet. Det kan man ladda ner och spara eller skriva ut eller vad som helst. Alltså genom att klicka på datumet på sidan för elektroniska recept var det finns alla list på en lista får man fram en noggrannare uppgifter om ett recept. Och här på nederdelen kan man också se information om det läkemedelsinköp som är knutet till den här receptet. Systemet i stort sett fungerar på sätt som ni kan se att använda gränssnittet, alla de fält som går att översätta är översatta till svenska, men till exempel det här dosering eftersom det är ursprungligen på finska, det kommer inte att översättas på något sätt. Ja, det är därför att läkaren har skrivit den på finska. Precis. Här och om man skriver den på svenska, det är på svenska. Alltså ingen Google Translate här. Nej. Och sen bakom genom att klicka på länken utlämnade av uppgifter nere på den här receptsidan ser man i vilka apotek och hälso- och sjukvårdsenheter man har läst den här receptuppgifterna. Alltså precis som sagt exakt den personen som har tittat på receptet visas inte om det inte är en liksom privat läkare som har jobbat med den här receptet. Men här kan man se att det har varit en apotek och hälsovårdscentralen som har sett den här receptet. Och som vi har gått igenom idag i ganska hög detalj, det går att förbjuda mot att lämna ut receptuppgifter. Alltså medborgaren har rätt att begränsa utlämnandet av sina receptuppgifter till hälso- och sjukvården och även till apoteken. Och det här förbud kan meddelas via mina Kanta-sidor. Och när det här förbudet meddelas kan man tillåta att uppgifterna visas i en nödsituation. Och man kan också återta förbudet via mina Kanta-sidor. Här ser vi hur det sker i praktiken. Alltså hur man meddelar ett förbud via mina Kanta-sidor.
här har man en konfigureringssida för samtycke och förbud, och här finns en länk för att begränsa utlämnandet av receptuppgifter. Och genom att klicka på länken då får man en informationssida, och på den här sidan ger systemet ganska omfattande information om vad det betyder att förbjuda tillgång till information till medborgare. Alltså, i vissa fall är det trots detta förbud möjligt för vårdenheterna att se till exempel information om receptet. Och att det här förbjuden mot att lämna uppgifter gäller tills vidare. Och det går att återkalla via den här samma tjänsten. På den här sidan ska man välja vilka läkemedel den här förbjudet kommer att gälla. Och med det här krysset kan man tillåta att ge det uppgifter i en nödsituation. Och sen när man sparar ändringarna, då är den här förbjudet strax i kraft. Det här, jag sa fel, det här handlar om hela receptet, inte bara en läkemedel, eller inte så. Jag har inte provat själv ännu. Och sen, efter att det här förbjudet har sparats, då påminner mina kantasidor om effekten av förbjudet en gång till. Men ser hur det här receptförbud inverkar på hälso- och sjukvårdens rutiner. I princip när ett förbud är i kraft, då lämnar receptcentret inte ut uppgifter om det elektroniska receptet till patientdata och apotekssystemet. Inte alls. Patienten själv kan inte hämta ut medicin på apoteket utan en patientanvisning eller utskriven sammanställning. Och därför det är jätteviktigt att komma ihåg att skriva ut patientanvisningen. När man bedömer patientens totala medicineringen är det viktigt att kontrollera med patienten att man har tillgång till alla uppgifter. Och det är hälso- och sjukvårdens roll att berätta för patienten hur det här förbudet inverkar på vården. Så att alla förstår. Och patienten har rätt att bestämma hur det egna hälsouppgifterna används och ta mera ansvar för sin vård. Det här är en liksom viktig principen i hela den här kantainfrastrukturen och alla tjänsterna. Och i vissa fall som vi alla vet, det kan ha ju liksom negativa konsekvenser också för den här medborgaren, men det är hans eget val. Men det här begäran om receptförnyelsen via mina kantasidor, i princip, det funkar på så sätt att den här förnyelsebegäran skickas till en hälso- och sjukvårdsenheten och inte direkt till en enskild läkare. På mina kantasidor finns en möjlighet för att göra den här begäran, men på sidan erbjudas medborgaren bara den här hälso- och sjukvårdsenheten som har ordinerat patienten läkemedel och som tar emot förnyelsebegäran. Och i första hand erbjuds den enheten som har gjort upp det nyaste av det recept som ska förnyas. Och i andra hand erbjuds en enhet som har gjort upp ett tidigare recept för medborgaren som är i kraft i receptcentret. Men alltså i systemet förnyelsebegäran kan dock skickas till vilken enhet som helst som tar emot förnyelsebegäran enligt medborgarens val. Och förnyelsebegäran kan skickas till en självständig yrkes-
yrkesutövare endast om yrkesutövare har gjort upp ett recept för medborgare. Och den här förnyelsebegäran kan skickas då receptet har expedierats delvis eller helt och hållet eller blivit föråldrat. Och receptet har gjorts upp för mindre än 16 månader sedan. Och om receptet inte berörs av dåsdispensering, är inte upptaget för expedition, är inte makulerat och har inte gjorts upp för inköp utomlands, och då det inte berörs av förnyelseförbud eller en aktuell förnyelsebegäran som redan sparats och som har godkänts eller avslagits. Då går det inte att göra om det. Ja, det här att kunna skicka förnyelsebegäran från mina kanter, det också sker via en funktion som heter förnyelse av recept. På den här listan ska man välja den recepten som medborgaren vill förnya. Där på höger står kvarstående uttag och giltighetstiden för receptet. Man väljer receptet från listan. Och sen på den här sidan som sen öppnas, medborgaren erbjuds färdigt i första hand en sådan enhet för förnying som har gjort upp det nyaste av det recept som patienten valt att förnya. Och på den här sidan det går att byta enhet. Och här finns också fält för att ge mobilnummer för att få tillbaka sms när det är förnyat. Och på den här listan finns bara de organisationer som tar emot den här förnyelsebegäran. Alltså man kan begära att få ett sådant recept förnyat där det finns läkemedel kvar att hämta ut. Efter förnyelsen kan man inte längre göra läkemedelsinköp med det gamla receptet. Här står det med röd färg att det finns kvar, står det uttag på det där receptet. Och systemet varnar för det. Och på sista sidan bekräftar systemet att medborgaren har skickat en begäran om förnyelse av recept. Vad handlar receptet om? Och att en viss organisation har tagit emot begäran om förnyelse. Och här också informeras att man kan kontrollera status på förnyelsen här på kanta.fi och att hälso- och sjukvården måste behandla begäran inom 8 dygn. Och det var möjligt för medborgarna att ta i kontakt med organisationen om förnyingen har inte skett inom 7 dagar. Eller efter 7 dagar. Och här ser man ut hur det går att följa förnyelsebegärans status i receptuppgifterna. Alltså mina kantasidor vägleder patienten enligt förnyelsebegärans status, till exempel i samband med att förnyelsebegäran återsänds eller avslås. Här finns olika status och anvisningar på mina kantasidor gällande förnyelse av recept. Är det så att systemet bara stödjer den här meddelandet på finska, eller ska det också visas på engelska, på svenska? Det är på svenska om man använder svenskspråkiga mina kantasidor. Bra, ja. Bra. Alltså olika status.
obehandlad, sparad, återsänd, avslagen, godkänd, misslyckad, föråldrad. Och det motsvarande texter på svenska som kommer att visas till medborgare. Menas föråldrad då just att om inte den mottagande har gjort den förnyas inom 8 dagar? Vad menar du? Ja, det står ju att ja, mottagande organisation eller enhet ska behandla inom 8 dagar. Ja. Är det då den blir föråldrad sen om de inte har gjort det? Nej, alltså det är regelverket var att efter 7 dagar det är okej för medborgare att ta i kontakt med organisationen och efter... Jo, men jag menar om jag, ja, om de har missat min förnyelsebegäran. Ja. De har ju 8 dagar på att göra sig det. Ja. Göra förnyelsen. Ja. Och om de då inte har gjort den efter 8 dagar, vad händer då? No, det är en bra fråga. Den blir föräldrad då. Det, ja. Ja. Och medborgaren kan skicka igen förnyelsebegäran. Tack, det var det jag undrar. Okej, alltså det blir frisläppt från systemet så att det går att göra igen. Okej. Ja. Jag borde prova själv hur det funkar i praktik. Men alltså, det finns en del påverkan som den här förnyelsebegäran har, eller inverkan på hälso- och sjukvårdens rutiner. Och det är viktigt att det här organisationsregistren måste vara i skick. För att via den här mina kantasidor visas medborgaren vilka hälso- och sjukvårdsenheter som tar emot förnyelsebegäran på grundval av SOTE-registret. Alltså offentlig hälso- och sjukvård borde kontrollera att de enheter som tar emot elektronisk förnyelsebegäran är korrekta och att deras namn är tydliga. Och privat hälso- och sjukvård borde kontrollera att de enheter som tar emot förnyelsebegäran är korrekta. Och att det här, precis de här behandlingsprocesserna för förnyelsebegäran är i skick. Man ska instruera den som handlägger förnyelsebegäran och läkarna att agera på det sätt som man kommit överens om inom organisationen. Och instruera vid behov din patient att välja rätt enhet på mina kantasidor. Då blir det lättare att uppfylla det här krav på 8 dagar. Och det här som vi har visat från mina kantar, det är någonting som är redan idag i bruk. Så att det går i princip för alla av oss finska medborgare att logga in till systemet och se själv hur det ser ut. Har ni frågor kring det här med mina kanter? Okej. I så fall vi kommer att... Ja. Vad hände? No. Och sen, sista delen av dagens program, vi kommer att titta på hur man jobbar med elektroniska recept inom hemvård och serviceboende.